Var det någon gång jag gjorde detta? Eller gjorde jag? Det är en viss skillnad det här med att hålla på med en, två, för om man nu byter boning. En, två, tre, gå! Nu har vi inte 15 hjälmar, tyvärr. En, jag ger honom inte möjligheten att börja jobba här med. En, två, tre, fyra. Och så hittar jag ett läge där jag kanske kan sparka. Skicka på någonting. Det är inte massa jävla kissekatter som springer runt här.